Hallå, välkommen tillbaka till Creativeverse. Oop, det där var helt fel knapp. Va? Kan jag inte öppna dörren längre med E? Eller har jag aldrig kunnat det? Det där känns konstigt. Det är som man brukar kunna det med E. Eller? Nej, kanske inte. Jag ska säga, jo, vi har kommit en bit. Jag har lite nya maskiner. Här är vår lilla hidey hole. Det här är tråkigt med Creativeverse. Löven försvinner inte. Man vill ha lite som i Minecraft när... Men om man vill rensa bort lite så... Här tar jag skitlång tid att hugga bort allt det där. Då ska vi se. Jag har ett obsidiansvärd. Nej, det har jag inte. Jag har ett... Jo, ta mig tusen. Obsidiansvärd. Nice. Nu ska vi se. Här. Jag vet inte. Oh, vad är det här för någonting? Jag kan göra... Suveränt. Fuel. Oj, jag hade inte så mycket. Nej, jag hade redan så många. Vadå? Va? Vad är det för någonting? Obsidian. Forge. Jag behöver mer metzal. Eller vad säger jag? Mer kol. Och här nere är min kolgruva. Men jag tror att allting... Där stod han och lurades. Och en till. Såklart att han tog med sig en kompis. Oops, bright light. Ah, okej. Okay. Det var riktigt läskigt. Nice. Vad ska vi se. Var kom han ifrån? Ah! Där kom han ifrån. Eller jag kan komma... Överallt ifrån här. Ja, där och här och... Ah, ja, okej. Okay. Här ska vi se, här har vi någonting. Har du mer? No. Ingenting där, ingenting där. Ingen. Där har vi någonting. Nu kom, vi springer till närmare så jag slipper springa så långt när jag dör. Här. Här blir bra, va? Så du kan flasha mig, va? Ja. Så, ska jag se. Just det, vi behöver nämligen den här. Obsidian Mining Cell. Och då behöver vi Seashells. De har tvungen att springa långt bort. Vad är det där för någonting? Teleporter. Långt bort. Man måste springa till sjön. Eller havet. Sådana här skulle jag behöva hitta. Jag verkar ha 5 stycken. De där växer inte på träd faktiskt. Jag ska se om jag har några här uppe i kistan. 5. Ja, titta. Perfekt. Då ska vi bara ha... gäng sådana där. Hur många skulle jag ha? Ingen som kommer ihåg, va? Däremot är det någon som inte har stängt dörren efter sig. Då ska vi se. Craft. Crouch. E. Här ska vi se. Crafting. Obsidian. Mining cell. Ja, vi har allt. Nice. Toppen. Oh, då kan vi ha advanced extractors. Nu ska vi se. Vad är det här? Plow. Perfect for converting the ill-suited land into a perfect home for your crops. Used to prep land for farming. En sån ska vi ha. Taming collar. Ja, det ska vi latcha med, men inte just nu. Iron. Oh, vad är det här? Cooking station. You will be top chef in no time. Used to create culinary masterpieces.
Okej, och den här då? Ja, det är de här stenplattan som vi behöver. Men det har vi ett gäng nu. Så. Då ska vi se. Då ska vi börja med... ska vi se. Det här är så dumt. Den scrollar ju så jäkla fort. Vad är det här för någonting? Potions. Basic potion. Oh, vilken ny rustning. Vad kan vi faktiskt? Ska vi göra det då? Armguard. Så. Coolt. Då gör vi sådär. Nice. Åh nej, jag är helt... Ja, där kanske. Så. Sen ska vi se. Den ska vara nästa. De här kräver järn, men det har vi inget. Så det ska vi hitta först. Och så har vi bomber. Här har vi en byggsten. Vad är det för något? Block of goo. Jaha. Vi kan göra stone chest. Vi gör en till sån. Och sen så ska vi ha... Nej, men det var nog det. Vad är det för något? Asfalt. Okej. Nästa på listan är ju då cooking station och iron mining. Okej, okay, det är järn vi ska ner. Okej, coolt. Ska vi bara se här. Cooking, vad kan vara det då? Ska vi ha det? Tar du vägen? Le cooking. Den där skulle vi kunna ta och placera ut. Och den där. Då ska vi se. Först en kista ska vi ha där. Och sen ska vi ha en cooking station. Där. Åh! Kolla! Jag har redan ett recept. What? Soup. Soup. Ah, där står ingredients. Sådana där har jag. Men ingen... Vad? För att jag har... Jag får tänka. Vi måste ut och leta efter sånt, men det gör vi inte nu. Utan nu ska vi... vi kommer snart att dö. Let's dump some... De här kistan är för sjukt. De är för små. Elderwood. Stone. Obsidian. Shishelsh. Ja, det jag hade. Åh, jag kan ju göra det ju. Men varför gick det inte då? Cooking station. Ursäkta? Ja. En sån och en sån. Så att om jag tar... En sån och en sån. Ah, jag behöver... Ah, ja, okej. Läs ordentligt. Behöver du fyra stycken? Inte en av varje. Den där kan vi spara undan. Där kan vi spara undan. Den där kan vi spara undan. Läderpinnen. Den där. Vi sparar undan allting. Så. Fullt redan. Fullt redan. Så. Nu springer det. Okej. Då provar vi att gå ner hela vägen. Ja, vi skulle ha haft med oss trappsteg då förstås. Ja. Nu ska vi se. Måste vi byta power cell. Vad kan jag göra det för? Så. Oj, nu dök upp massa nya grejer. Coolt. Zut. Borde dyka upp järn snart då? Eller? Jag kommer inte ihåg hur det här funkar, men... Så borde det vara. Frågan är om jag ska...
Nej, det är så. Okej. Och vi ser vad vi hittar nere. I mörkret. På tal om mörker, ska vi ta och sätta ut en sån där kanske. Det var nice. Ja, jag får med att bomberna som vi använde förra gången var gula. Så det är de vi ska lära oss. Ah, jag kanske lär mig det genom att jag kanske måste bygga den där bomben först. Så kan det nog vara. Okej, men då bygger vi den sen. Vi gräver lite till, sen så går vi och bygger upp den där. Så kan vi börja gräva på ordentligt sätt. Lite hardcore sprängning i berget för det. Det ska finnas någon excavator också. Någon hacka eller någonting som... Där, titta. Mud. Nej, det är det jag skulle ha. Jag skulle ha iron ore. Jo, det ska finnas en hacka som gräver ett jättestort hål. Och så får man hälften av allt som den gräver ut i resurser. Jag vet inte alls hur man bygger den, men det kommer väl dyka upp så småningom. Får vi hoppas i alla fall. Så att, ja, jag tar och fortsätter med det här. Och sen så återkommer vi en liten stund. Ja, då är vi tillbaka. Och nu kommer jag inte längre. För att ta oss igenom den här så behöver vi nästa... tear och det är iron, men vi, jaha, jag hittade ingenting här. Det var ju tråkigt. Så att någonstans här måste vi göra en liten avstickare så att säga. Och börja gräva efter metaller. Så frågan är om vi ska göra det längst ner där, men det känns som att vi behöver trappor här. Det här hoppandet funkar liksom inte. Jag vet inte. Hoppmekaniken i spelet är ju trasigt. Så att... Men vi kör upp här. Och så byter vi ut... Vi skiter i att göra trätrappor. Utan vi gör... Jaha. Oh, såklart. Behöver man den här smeten? Ja. Oh. Då bara ut och hacka ut i träda. Vilket är synd, för då måste man hacka här. Det blir så där, det blir jättefult. Så att om vi... Oj, vad är det för någonting? Ja, vi måste ha lite träd i alla fall. Så att vi kan börja, vi tar... Ta den här. Här tar vi. Och då måste man börja så högt upp som möjligt. Alltså, jag är inte helt överens med det här spelet än. Skulle vi ha en sån här hacka som i Minecraft, om man bara kan hugga så får man allting. Modded Minecraft menar jag då såklart. Nej, men det kan. Det får duga. När den där excavatorn kommer så kanske man kan få till det på något bättre sätt. Undrar hur jag ska få den bara. Och ta och googla lite på det. För att jag skulle verkligen vilja ha den. Oj. Kan jag komma ut? Finns det någonting? Ja, titta där. Och den där blommorna. De här blommorna är viktiga. Det är något recept som man behöver dem till. Och här var det ännu mer trä. Här, det finns mycket spets. Och där är en blomma också. Oops, daisy. Det är ju höga träd där. Titta, räcker ända dit bort. Nej, men här är det ännu mer. Oh, där kan jag se det. Ta det försiktigt. Här måste vara sista, va? Ja, bra. Här har vi lite hit och mossa. Wow. Jag måste verkligen vara lite försiktig. Så, så. Hoppa ner där. Så, ska jag se. Det här borde ju räcka ett tag, tycker man ju. Det är klart, trä går åt ganska mycket faktiskt. Man har det till allting. Så att vi får väl se. Men ja, men det rullar ju på det här. Oj, det här har varit lite buggigt.
Kan behöva lite svamp också så vi får lite tillbaka lite hälsa. Vi skulle behöva de där bikuperna och de där bikuperna. De kikar på de här första. Här har vi en majs. Eller majs har vi inte, men nice. Det kan man göra vad heter det? Limon. Och har man tur så får man en queen bee. Och det fick vi där. Okej, förr i tiden så skulle man placera ut dem bara och hoppas på det bästa. Vi får se om det fortfarande är så. Vi testar, vi gör så här. Vi gör så här. Vi springer tillbaks. Hem. Och sen så kör vi. Vad ska vi göra? Ska vi? Nej, vi körde precis. Var har vi Queen Bee? Någonstans där. Slänger vi upp den. Nej. Var ska den placeras då? De har gjort om lite, men då förr kommer man placera ut var som helst. Då ska vi se här. Då gör vi... Okej, så gjorde man. Intressant. Oops, little piggy. Håll dig på avstånd nu. Så får vi se om det blir något av det där. Oj, nu låter det hemska saker här. Nu ska vi se. Oj, jag har glömt att göra sådär. Oops, så. Nu ska vi se. Plupp. Och då ska vi bygga trapp. Och då ska vi ha snören och pinnar. Pinnar. Och hur gör man snören då? Jo. Det gör man. Med vines. Inte alls med det som jag trodde att man gjorde av. Okej. Vilka hög nedträd heter hon där. Och vines jag skulle ha. Så kan det gå. Hur många kan jag tänkas behöva då? Shit, det behöver jag. Ja, det var det jag skulle ha trä till. Jag tänkte väl att det var någonting. Oj, den där. Ja, stod olika håll. Nej, det gör inget. Såna. Vad ska jag se. Hur många kan jag få nu då? Hur många har vi? 12. Det räcker inte långt. Mera. Ge mera. Nu har vi 24. Ja, det kanske är helt okej. Oh, Jesus. Det är någon som inte går där. Någon som är ute och promenerar. Jesus. Det är riktigt farligt. Men jag tror inte att det är så mycket nya. Va? Var det allt? Herregud. Jag tror inte att det är så mycket nya monster. Vad kom du ifrån? Vad kom han ifrån? Jesus. Nu dör jag. Yes, sir. Men det är inte farligt i det här spelet, utan det är bara att börja om och sen så slår man igenom. Så. Så tar man den där. Så. Nytt försök. Men det betyder att det finns ett hål här någonstans i taket. Vad är det där? Coal node.
ska vi ha en sån där. Och då ska vi ha obsidian. Och jag kliar mitt öga nu. Aj, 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 aj. Två obsidian. Och det där skulle vi göra någonting med också. På bomben, ja. Just det. Två obsidian räcker inte, va? Hur många skulle jag ha? Oh, precis, så direkt. Det var något mer jag skulle bygga. Jag skulle bygga bomben. Lebemb. Advanced TNT. Okej. Okay. Ja, TNT som TNT. Då ska vi se. Du. Det var här vi var. Just det. E. Sådär. Klick. Nice. Men det ser ut att ha mer grejer där borta. Jajamän, det är en till. Vi behöver med obsidian, har vi det? Upps, fel knapp. Vi har tre kol och vi har massa obsidian. Men vi har det kolen som är lite halvslut på, okej. Okay. Upp, där var obsidian. Perfekt. Kanske det räcker då. Jajamän. Två till, perfekt. Oh, du var redan klar. Och där har vi en till. Perfekt. Nice. Mer? Nej, ingen mer. Ja, alltid något. Då har vi ännu mer kol. Då skulle kunna göra lite mer obsidian. In the forge. Obsidian. Men vi kan behöva lite för facklor också. Även om vi för sig kommer få det här. Oj, de är ju skitsnabba med. Nice. Okej, okay, då ska jag ta och göra så här. Nej, det ska jag inte. Någonting som låter här. Det här verkar inte kunna komma igenom. Ah, så var det trappstegen. Varför kunde jag inte göra trappsteg? Vad saknades? Sådana där. Det borde finnas mazzor av här. Jajamän. Ta ut ett fler. Så, och så ska vi bygga ett trappsteg. 20 stycken. Räcker inte så långt, men början i alla fall. Varför? Nej. Obsidian. Den räckte inte längre. Ös. Åh, typiskt. Fem kvar. Wow. Ja, men såklart, jag skulle bara gjort en enkel. Det räckte den vägen ner. Aha. Då får vi ta i den här nivån då. Frågan är för sig inte om jag ska ta grottan istället för att göra en egen. Ja, det får vi se. Ta en till in här. Ah, shit. Här. En kort räckvidd på hans. Så, nu. Så. Så, och så ska vi se. Har vi bomben. Hoppas inte den spränger sig. Nej, ta en till då. Men fortfarande. Holy crap. Ursäkta?
hände ingenting. Okej. Okay. Ja, så kan det gå. Och nu är mitt svärd på vägen. Nu ska vi se, det finns säkert monster här någonstans. Där var en sån där. Åh, kolla här. Vad behöver jag? Obsidian. Ska jag gå upp och fixa det här? Här är obsidian nodes. Varför skulle jag vilja slå ihjäl det där som låter? Här är det. Där har vi det. Sitter du fast? Ja, det var ju tråkigt. Inte. Och där har vi. Ja, men vad perfekt. Nu ska vi se. Då springer vi ner här. Så, springer vi ner. Böjer på knäna när han hoppar för högt. Sådär. Och så ska vi se här. Då har vi Mazda Obsidian. Här kan jag slänga inte mer Obsidian. Nej. Och så tar vi dem där. Forger vi slut på den sista också. Och här. Fem stycken. Men om det räcker. Det får lov att räcka helt enkelt. Så här. Upp. Hit. Nej, upp här va. Här var det. Swing. Så har vi en kvar. Kanske det finns något mer här bakom då. Självklart. Så, det finns till och med ännu mer där. Skulle jag behöva fler med andra ord. Och där uppe är farligt. Ja, okej. Okay, coolt. Okej, det var lite långsammare när det var obsidian. Men det är helt okej. Okay, det är helt okej. Okay. Så är det en till där. Ja, coolt. Kan vi göra fler? Nej, vi behöver obsidian. Den håller på att koka där uppe. Ska jag hoppa och titta lite så jag hittar det. Och här har jag någonting också. Kol. Ja. Och där har vi någonting. Oh, du, det var en jättegrotta det här. Men, vad är det? Så, bra. Ja, men. Oh, sluta. Min musmatta som bråkar med mig. Är det klart? Nej. Den där ser klar ut. Ser klar ut. Det var sju kvar. Då ska vi se. Då går vi ner här bort och tittar då. Oh. Kommer du vara ihjäl mig nu tror jag. Eller kan jag strejfa? Nej, det kunde jag inte. Och du har någon kompis där bort också. Ja, den där attacken har jag lärt mig. Ah, du, det där var inte alldeles för lång räckvidd. Man får in en träff varje gång. Så. Ska vi se vad den andra killen var för något. What? Nej, det är sån där. Ja, då går vi inte. Nej, men titta. Härligt. Jag trodde att jag var körd det där. Men det var jag inte. Nu ska vi se. Är ni klara? Snart. En kvar. Ja, okej. Det går ganska långsamt. Oj, kom in. Ah, fel knapp. Ja, den var inte klar. Vad smög du upp? Från ingenstans. Okej, här går upp igen. Hur gör man det? Hittat. Spring upp här. 200 knyck. Schysst dismount. Och då har vi en massa sådana där. Vi har bara 7 kol dock.
Det är ju inte så mycket att hurra för. Ja, spring ner igen då. Så ska vi bara sätta. Jag ska bygga en sån här också. 5 stycken. Missa alltid när du är på upphoppet här. En där. Sen ska det vara en där och en där. Och sen ska det vara någon till här också. Där ska vi se. Ja, det var bara den. Det är snart. Ah, bättre än ingenting. Bättre än ingenting. Även om jag tyckte att det var lite snålt faktiskt. Måste jag nog säga. Åh, du, kol går fort att bryta. Den lilla biten krymper. Man kan se den krympa. Plupp. Så. Åh, fan, sist den går där. Den var gömd under. Okej. Hur går de andra då? Vad var det? Ja, det vet jag. Jag hade varit på sidan och tog lite länge till. Obsidian. Kol. Perfekt. Hej. Sen var det tomt, va? Nej, det var en till där. Men jag har slut på stenplattor. Okej. Ska vi se. Den där kan ju stå en stund. Så hoppar vi ner här och så går vi, springer upp igen och sen så gör vi fler excavators. Och vi behöver stenplattor för det. Vi kör hela vägen här. Behövs ett gäng. Och där finns det sådana. Där fanns det sådana. Nice. Vad har vi här inne då? Ingenting. För att vi har... Oh, nu har vi kol. Så. Perfekt. Varför kan jag inte bygga den där? För att jag har inga stenplattor. Jag måste ta mer dem alltså. Det var ju värst. Jag trodde det bara skedde automatiskt. Och de bara flög in i min lilla ficka. 6 stycken. Perfekt. Oj, ursäkta min hicka där. Ah, sorry. Kom ihåg den direkt. Där har vi plockat upp dem. Men det är oroväckande att jag har tittat på metallen. Oh, där. Perfekt. Nu ska vi se, finns det... jag får köra där en stund. Fanns det någonting mer här inne? Ja. Finns det något mer? Så min power är slut också. Vad är det för något? Ingenting. Okej. Vad har vi här då? Åh, kol. Nice. Det var lite... ja, kanske var för att de var precis vid facklan, men de såg inte ut som kol först. Inte för mig i alla fall. Jag tyckte inte det. Vad har vi här då? Ingenting. Okej, bra. Är du färdig? Ja, herregud. Åh, där är en kol till. Shit. Nej, trillar inte ner. En till där. En till här. Och här uppe då. Obsidian. Var inte riktigt färdig. Farligt. Så då ska vi se. Då ska vi upp och göra obsidian plate så. Eller ja, det borde faktiskt finnas fullt här uppe nu.
Svar inte fullt, men det fanns ett gäng gjorde det. Ska jag ha såna. Skönt att det inte är någon carry limit i alla fall som i... De har ju spelat så mycket ark och där blir man ju galen på att man inte kan bära saker. Skönt att de här killarna är lite mer muskulösa. Så. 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 Crafting queue is full. Jo, jag tackar. Så. Här. Oh, tränigt. Ja, håller man i skift när han hoppar? Låt han. Då kanske han tar i extra mycket då. Kan det vara så? Sju stycken. Nej, det finns en till. Eller? Nej, det verkar vara sist. Men däremot har vi en där uppe. Som borde vara klar nu. Yes. Och då var det sista. Ah, okej, okay. Coolt. Då ska vi bara vänta på den här också. Sen har vi allting som i en liten ask. Och så var det tomt. Perfekt, bra. Då var det här utforskat. Frågan är om vi ska utforska uppåt. Men det känns väl så där, va? Det är väl roligare och utforska neråt. Och det är... Nope. Inte åt det hållet. Men det kanske är till och med så att vi ska ta och hitta en cliffhanger här så att vi kan... Nej, det finns inga cliffhangers heller. De här behöver vi, ska vi hitta ben, men... Det är ju ingen cliffhanger. Så vad ska vi hitta på i nästa avsnitt då? Jo, vi ska... Dum-dum-dum. Hitta en cliffhanger ska jag göra. Nej, jag vet inte riktigt vad jag saknar. Jag saknar en sån här. Ah, shit, jag måste hitta den där. Såna här. Magnetite. Det får jag roa mig med. För resten har vi ju. Men vi har inte de där rackarna. För det fanns inte så jättemånga faktiskt. Det var lite märkligt. Måste jag då erkänna. Så det är jag. Jag letar reda på såna. Och sen så ger vi oss av. Ja, vart ger vi oss av? Vi måste leta efter järn helt enkelt. Det är det vi måste göra. Så är det. Så då gör vi så. Ingenting här som är roligt att titta på. Nej, okej. Vi gör så. Ha det bra till nästa avsnitt. Vi ses då.